Jag heter Oskar och det här är min fru Alva. Tja. I somras körde vi 400 mil i elbil. Målet med resan var framförallt att dricka bra kaffe, dricka lokala naturviner, äta god mat och uppleva mer av Europa. Hur skulle det gå att köra elbil? Från Stockholm via Nynäshamn, Gdansk, Krakow, Bratislava, Dornberg, Bologna, Steinach-am-Brenner, Nürnberg, Berlin och tillbaka via Gdansk. Häng med så får du se. God morgon. God morgon. Då lämnar vi boendet i Krakow. Jag hade väl önskat några fler dagar här kanske. Verkligen, vi får åka tillbaka. Skitnice boende. 5,5 av 5. Någon av de där med balkong är kvar där vi bor idag. Bränner vi mot laddstopp 1 mot Bratislava. Tack Krakow, mycket härlig stad. Där säger man väl ändå 5 av 5, va? Ja. Första laddstoppet på väg mot Bratislava, strax utanför Krakow. Det är vackert i Polen. Ja, det är väldigt vackert. Ett lunchstopp som inte är ett laddstopp, för du var väldigt kissnödig. Så då stannade vi på en mack, men det är också lunchtid. Det är ganska kort bit till laddstoppet, men en ganska lång resa för att det... Långsamma vägar. Ja. Det här var en höjdare. Såna här har vi sett på alla mackar vi har stannat på. Magnus Martinsson. Det är någon typ av bröd... Osannolika blomsterplattor som vi kan grej, avlång sak. Och så fick man sås på också, det visste inte vi. 24. Vitlökssås. Gränsen. Ja, nu känns det att vi är i Slovakien. Ja. Det här är ett annat land. De beter sig annorlunda än polacker. Polacker har jag lärt mig är väldigt trevliga och samarbetsvilliga, artiga, stannar vid övergångsställen. Men nu har vi redan hållit på att köra in i 2 slovakier. Dels den där bilen som körde om oss precis. Bara en sån sak, han körde om på en 50-väg. Och sen kom det 2 unga cyklar och bara cyklade ut i vägen, så vi höll på barndråp. Nu har jag kollat upp i South. En slovak, flera slovaker. Inga slovakier. Första laddstoppet i Slovakien. Jajamän. Och nu känner man att vi är på kontinenten i alla fall. Verkligen. Det är varmt som djävulen. Waze har ju lett oss på massa småvägar istället för att köra motorvägen. Vilket är
ganska trevligt. Dels tyckte jag att det blev läskigt när vi körde på motorvägen, för vi gick från att köra i små byar till att köra 130 på motorvägen. Och sen så får man ju se mycket mer intressant när man körde på småvägarna. Så hej Waze! Börjar närma oss Bratislava. Ja, 40 minuter. Bratislava skyline. Än så länge har inte Bratislava drabbat mig. Än så länge känner jag lite så här. Jag är öppen för att bevisa. Lite knipra men hänger i luften känsla här med tvärtom. Alltså, det har inte ens varit utstörd, men här ska vi nu bo några dagar i Bratislava. En väldigt trevlig etta eller studiolägenhet. Det speglar så här. En av de här dörrarna är en toalett. Så den är lite osynlig. Då är det liksom lite löndar här, så är det ett badrum här. Och en dusch. En fat. Toalett. Och så sen är det liksom en sån här polykarbonat som jag lärt mig genom växthusbygge i Lettland. Ja, det är lite gröna växter här och så. Bokhylla här. Lite grejer, och det är också där badrummet är. Och det är sjukt högt i tak. Om man tittar på Alva här så är alltså där uppe är taket. Och så har vi en liten balkong, och där har vi den blåa kyrkan där. Och där står bilen. Sen kan vi undra, vart ska man sova? Jo, det är här. Så då får man klättra upp för den här stegen. Oj, så här uppe ska vi sova. Nu har jag tagit bort bäddningen här. Så det var inte så fint nu, men här ska vi sova i natt. Ganska mysigt. Nu ska Oskar gå och flytta på Elis. Han tycker inte att Elis ska stå precis vid turistattraktionen Louis Church, utan ska ställa Elis där istället. Och sen ska vi käka middag. Vi är väldigt hungriga. För lite kontext så är vi och ska käka burgare. Skål! Till bevis. Ja, verkligen. Vi var ju åt burgare. Sen gick vi och kollade på lite olika barer som jag hade kollat upp, men det var liksom fullt överallt. Så då gick vi tillbaka till lägenheten istället och sitter nu och ska spela lite spel. Och vad du sa, ska jag bli in och titta på kyrkan nattvard. Jag har en ny topp på mig som jag köpte i Krakow. Väldigt nöjd. Första intrycket av Bratislava, vad säger du? Det är ju en bitvis väldigt ful stad, men på ett nice sätt. Och när man är i den och går runt så tycker jag det finns saker att titta, och det är spännande liksom. Och sen blev det ju mörkt ganska fort också. Nu ska vi spela spel och dricka vin. Hörs, hej! Skulle kunna low-key basta i det här. Jag är ute och rekar lite. Det känns som att jag kommer bli nedsopad. Smart. Nu har vi inte så mycket pengar kvar och vi ska äta middag innan våra pengar kommer imorgon. Så nu har det här blivit en sport då. Så länge har vi prioriterat öl ja. och